Hej, jag heter Isak och det här är min helkväll med två fotbollslegender. Vi är på en stimmig bakgata i Buenos Aires såklart. Det är en varm kväll. Till vänster om mig så har jag såklart Diego Armando Maradona, så kanske det är inte bara den liksom en av de mest spektakulära spelarna på plan, utan också det liksom största festprissen vi har i fotbollshistorien i princip. Kort, lockig och helt jävla galen är ju karln, så det är ju ja, men det är det givna valet för en fest- och middagskväll med en fotbollslegendar. Maradona äter kött och Maradona har till sitt kött ingenting annat, tror jag. Han äter bara kött och så tycker han det är gott, säger han så här, det är gott att doppa i såsen som blir av köttet. Det ska inte vara något annat. Det tycker han är fjompigt sådär. Han tittar på mina haricots smörslungade med vitlök och bara fnyser. Vi är i Argentina nu, det är inte någon jävla som vi sitter på. Maradona har ju vin i glaset, men det ser inte ut så här när Maradona dricker, utan han jobbar ju trippla glas här. Så det är ju liksom, det är ju birra igen och så är det vin och igen, och sen så har han väl kanske bara någon jävla stark sprit i tredje glaset. Jobbar trippel tror jag han gör. Jag vill egentligen inte veta så mycket om Maradona, jag vill mer bara hänga med på vad som ska hända. Jag vill veta vad som händer med Maradona när han är med mig. Kanske fråga något om hur det var i Napolitiden ungefär, kanske fråga om man har någon ångest över Guds hand och sådär, men jag vill mest bara hänga med karln. Jag har ju en fotbollslegendar till här. Det är lite mer som ett kontrast kan man säga. Så här har jag... Här sitter Anders Taco Svensson. Och undrar hur han hamnar här. Och det är ju egentligen för att jag ska ha en motpunkt. Så att jag och Maradona blir såna jävla dunderkompisar. Och bara kan sitta och liksom peta taco i sidan hela tiden. Så det är ju mest bara för... Alltså jag vaskar ju en inbjudan kan man säga. Jag bjuder med Anders för att bli godare vän med Maradona, men också för att ha en så här, en väldigt härlig utgångspunkt. Så här. Did you know he's called Taco? Det kommer vara kul direkt, tror jag. He was fighting with Kim Källström under the entire 2012, because they were both ganska dåliga. But yeah, they had to spela varannan match kan man säga. Jag tänker att det blir kul och Anders kommer... Eller ja, Anders kommer ju vara ledsen, men Maradona kommer ju säga, vadå, han fick inte spela hela tiden? Nej, varför tog du med honom? Ja, det undrar jag också, Diego. Varför är han med? Anders kommer ju inte få in tacos på den här liksom, argentinska grillerian då. Men, ja, men han äter väl kött också, men han tar ju inte alls en lika stor köttbit som jag och Maradona. Så han tar en cool, tuff, stor köttbit. Jag tror han äter kyckling, Anders Svensson. Hela restaurangen bara, kyckling här? Nej! Vad händer? Är det barnkalas, frågar folk så här. Sätter en liten sån partyhatt på huvudet på Anders Svensson, tror att det är att vi håller på med något bus, att det är så här blåsningen som är spelar in. Någon äter kyckling här. Nej, det går inte. Anders Svensson fattar inte alls. Han är ju dålig på språk. Anders, han fattar ju inte att de skojar, utan han säger bara valle valle, gracias gracias, muy bien, och så kör han på det. Maradona på fyllen blir ju glad, dansant, gamängig. Alltså jag tror att han kan liksom lyfta en hatt och slå en liksom ett par steg och få ett par dollares i den där hatten. Medan Anders Svensson tror jag han liksom försöker sig på en fräckis på en så här dålig engelska, så tankar den. Och sen så blir han nog bara tyst och sur sådär. Men det kan ju vara kul också i Elfsborg.